Här har jag ritat upp två stycken förstärkarsteg med två olika tekniker. Vi har en transistorförstärkare här och vi har en rörförstärkare här. Transistorn i det här fallet, den är av en speciell typ som kallas för NPN. Det ser man på den här pilen här, som är riktad neråt. På en PNP-transistor så är pilen riktad inåt mot basen. Vi har då emittern har vi där, kollektorn har vi där och så basen där. Och det är ungefär som på röret, så har vi anoden där, katoden där och gallret där. Och basen här på transistorn, den har ju ungefär samma uppgift som gallret har på röret. Att vara ett slags styre som reglerar transistorn eller röret. Man skulle kunna säga att både transistorn och röret, den är som ett motstånd här. Av en viss resistans. Och den där resistansen kan vi reglera. Vi kan göra den här mera eller mindre ledande här genom hur vi då lägger spänningar på basen här. Och likadant med röret här, att vi kan betrakta det här ungefär som en resistans. Den har en viss resistans. Och vi kan då öka eller minska den resistansen genom de spänningar vi lägger på här. Man skulle kunna nästan jämföra med en bil, ratten på en bil. Att där kan vi då, i moderna bilar har man ju servostyrning och man kan med en väldigt liten kraft så kan man påverka hur framhjulen ska vridas där under körningens gång. Förr i tiden när man inte hade servostyrning så fick man ta i betydligt mera på ratten för att bilen skulle åka i den riktning som man valde och önskade. När det gäller röret här så förutsätter vi att det är redan glöden har glödspänning här på de här tungorna där. Så att det glöder här och då brukar man säga att det bildas ett elektronmoln här. Som vill söka sig mot den positiva spänningen här. Men gallret och den spänning vi har på gallret hindrar mer eller mindre då det här elektronmolnet från att ta sig dit. Vi kan minska möjligheterna för det beroende på vilken spänning vi lägger på gallret här. Likadant är det med basen här, att vi kan då genom att ändra förspänningen här så kan vi få spänningen som kommer härifrån att lättare eller svårare ta sig upp hit. I bägge fallen, både röret och transistorn måste ha en viss förspänning på styret för att komma i liksom arbetssituation, eller vad man ska kalla det för. Man kan säga att man försätter transistorn och röret i en situation ungefär som en bilmotor som går på tomgång. Och vi kan trampa ner gaspedalen och vi kan öka varvtalet på motorn. Ett lätt tryck på gaspedalen så öka motorn varvtalet. Och likadant är det här. I röret så fixar man då så att man får rätt gallerförspänning här. Genom att det är kopplat till jord här. Vi har oftast då ett väldigt högohmigt motstånd. Ofta cirka 1 megaohm, alltså 1 miljon ohm. Och den där gallerförspänningen som behövs där, det viktiga med den det är att spänningsskillnaden där jämfört med katoden, att där om man
Om man mäter från jord till dit så är det 0 volt där. Men om man mäter från katoden så är det negativ spänning där. Därför att här går ju en viss ström nu när den går i tomgång. Och det gör att vi får ett visst spänningsfall här. Vi får lite positiv spänning här. Men den här har ju 0. Och den här har plus kanske då, ja, 6-7 volt här kan man tänka sig att den har. Och då ligger ju den på en mer negativ spänning än vad den där gör. Och då får vi en lagom gallerförspänning. Man kan kalla det här för en automatisk gallerförspänning, det som åstadkoms här. Genom att det är ett spänningsfall där. Sen har vi en kondensator här. Och det har vi likadant kopplat där. Den där kondensatorn, den är till för att växelströmsmässigt koppla förbi det där, kan man säga, ner till jorden. Här likströmsmässigt fungerar det här motståndet här. Men växelströmsmässigt så jordas det här. Så att signalerna som annars skulle liksom bara försvinna här. De skulle ju så att säga, ja, det skulle ju ta bort en del av signalen som bara omvandlas till värme om det liksom får hålla på att svänga här, va? Med spänningsskillnader. Men det hindrar den här kondensatorn från, så att de här signalerna går ner i jord och då får vi en annan motpol här uppe. Vi får högre spänning där uppe, växelspänning, signalspänning, än det skulle ha fått om vi tog bort den här kondensatorn. Så att vi får alltså en viss förstärkningsökning genom kondensatorn där. Och det är likadant här, vi får en viss förstärkningsökning genom kondensatorn där. Att tack vare kondensatorn får vi ut högre spänning där. För annars skulle alltså en del av signalen liksom försvinna i motståndet. Röret, det får kanske cirka 200 volt härifrån. Och eftersom det här inte är någon effektförstärkare, det är bara en så kallad småsignalförstärkare. Och det här är också en småsignalförstärkare. Den ska förstärka upp en väldigt liten signal där och göra den till en större signal där. Men här talar vi bara om volt, inte om watt. Utan det är bara spänningen, signalspänningen, som ska bli större där än där. Och det tillåts då genom att vi har ett visst spänningsfall genom motståndet där, så att det kan svinga, så att säga, spänningen här. Det tillåter det här relativt högohmiga motståndet där. Det är ungefär, ofta kan det vara på 100 kiloohm, det där motståndet. Eller ännu högre, ibland 220 kiloohm. Eller ännu lägre, 50 kiloohm. Det varierar vilken konstruktion det är. Det här motståndet här nere, det brukar vara på kanske 3-5 kiloohm. Och det här, som jag sa förut, det är ungefär 1 miljon ohm, 1 megaohm. Helt annorlunda är det ju med transistorsteget. Där kanske vi har bara 10 volt här uppe. Och vi har betydligt lågohmigare motstånd här, i den här kretsen. Här kanske vi har 10 kiloohm kanske. Eller 5 kiloohm. Och här nere har vi en relativt lågohmigt motstånd på kanske 5 kiloohm, 4,7 kiloohm kanske. Och här har vi, det kan vara lite olika. Men vi kan säga att det är kanske 1 kiloohm där. Och sen här har vi då ett motstånd som är, som är några gånger större resistans än det här motståndet. Kanske 5 så är där nere. Ja, om vi ser då 15-20 kiloohm kanske på det där motståndet. För att vi ska, det här transistorn, den ska ju ha en förspänning där som är 0,7 volt, 0,6 volt.
högre än den har som emitterspänning. Den kan inte få större än 0,7 volt. Försöker vi att höja den där så kommer den här transistorn att paja. Den accepterar bara 0,7 volt som max. Och under de här förutsättningarna kan man säga att både röret och transistorn, de puttrar på ungefär som en motor som går på tomgång. Och genom att ändra spänningsförhållandena här och där så kan vi få dem att jobba hårdare. Om vi ser likspänningsmässigt på det här, nu är ju det här tänkt för växelspänningar, signaler. Men om vi ser likspänningsmässigt på det, så när vi gör den här punkten här mera positiv, mera högre spänning över 0 volt, så kommer det här röret att dra ström. Det blir väldigt lågohmigt här. Och då så kommer ju då väldigt mycket av den här spänningen som kom här, det kommer att försvinna i motståndet här när det här drar nästan för fullt. Så att då sjunker ju spänningen i den här punkten. Och vi kanske också då, det resulterar i att spänningen i den här punkten blir mer den samma som den spänning vi har där. Det kanske inte blir 0 volt i det här röret, för då jobbar det ju alldeles för hårt. Det blir inga bra resultat av det. Men att det blir mycket, mycket mera lågohmigt mellan katod och anod. Och samma blir ju här, om vi alltså antingen skickar in spänning här eller minskar resistansen i det här motståndet, så kommer vi att få den där mer positiv spänning där. Och då så kommer det här, väldigt mycket av de här 10 volten som ska gå igenom det där, det kommer att bli mycket lägre likspänning där. Samtidigt som då, i och med att det är lägre resistans här, så kommer spänningen att bli högre där. Den blir ju naturligtvis inte högre än vad den är där. Men spänningen där och där blir mer, de blir nästan de samma så att säga i bägge ändarna där. Och då när man har liksom kanske 0 volt mellan katod eller kollektor och emitter, så då har ju den här ingen vad heter det, marginal. Ingen spänningsmarginal att jobba inom och göra någon nytta. Så att det är ju inget man vill uppnå. Det är ju samma med den här, när man liksom uppnår nästan 0 volt i röret. Det är ju inget som gagnar någonting att man gör det så hårdjobbande. Ja, om vi tänker oss att det här vore en, nu har jag tänkt mig att den här, bägge de här är förstärkare i LF-delen. I en radio till exempel. Så då kan man ju då ha en elektrolytkondensator där på kanske 10 mikrofarad eller någonting sånt där. Va? Beroende på hur stort motstånd man har där. Man får ju anpassa det. För att man kanske vill att den här förstärkarsteget ska kunna fungera ner till sådär 20-30 hertz, så ska det gå ganska spikrak frekvensgång. Och då ska det vara lagom stor kondensator där. Vi kanske inte vill att det här ska fungera för frekvenser under 20 hertz. Och då kanske vi vill göra det här kondensatorn mindre, så att den inte släpper fram eller kortsluter här för frekvenser som är lägre än 20 hertz. Det kan vi anpassa genom kondensatorstorleken. Om det här vore en MF-förstärkare istället, så kanske vi valde att sätta en kondensator som bara är på 470 picofarad där till exempel. Ungefär den storleken. Så skulle det bli lagom för en MF-förstärkare för mellanvågsradio. Är det bara FM-radio den ska ha, då är ju frekvensen här 10,7 MHz. Och då skulle man ha en ännu mindre kondensator där. Och detsamma gäller här. Så min poäng med det här, det är att
rörteknik och transistorteknik, de är väldigt, väldigt, väldigt olika varann. Men man uppnår ju ungefär samma resultat i bägge fallen. Och det kan kanske ofta vara svårare att förstå sig på transistoriserade förstärkare, och rörförstärkare kan också ofta vara mera förlåtande, för om man har satt fel värde här, man har kanske, ja, istället för 3 kilo ohm har man kanske satt 300 ohm där man såg fel på sifferkoden. Ja, den här kommer ju att fungera säkert rätt bra ändå. Inte optimalt, men nästan optimalt. Men i en transistorförstärkare kan det där vara mera kritiskt. Att allting stämmer. För att det ska vara i balans, det hela. Så det är väl en fördel med rörförstärkare och som jämförelse då med transistorförstärkare. Ja, det var väl ungefär vad jag tänkte på.